Det här är Vakna med Energy. Live i kanal 5 och på radio. Vakna med Energy. Då ska jag faktiskt börja prata om Malou von Sivers. Mm. Ah. Riktigt känd människa, ja. Naturligtvis. Hon ska, men hon ska gifta om sig. Mm-hmm. Wow. Ja. Och det har sina utgörande förklaringar. Dels är det väl så att hon ska förnya sitt bröllopslöften eller äktenskapslöften, eller vad heter det? Det börjar bli lite trendigt nu i Sverige, att man gör det. Mm. Hon ska gifta sig med samma man som hon är gift med. Exakt, det är han som går bakom där och håller upp släpet där. Det där är inte ifrån när de har gift om sig nu, och det har de inte gjort än, utan det där är för 20 år sedan. Då var jag faktiskt på plats. Aha. Love kyrka i Bromma. Och hon berättade för mig, för jag var med i hennes program här för några veckor sedan. Då berättade hon dels det för mig, och dels så berättade hon att hon var så jävla missnöjd med frisyren och klänningen. Jag tyckte hon var superfin. Ja, det tycker jag med. Men det, alltså, saken var att det var tydligen meningen att klänningen skulle se ut på ett annat sätt. Och det var tydligen meningen att frisyren skulle se ut på ett annat sätt. Jaha, okej. Okay, det var tanken från början. Sen fick det bli någon nödlösning. Så fick det bli någonting annat. Och det är väl så att hon hade väl en målbild då som inte uppfylldes. Så att hon, och en kvinna som vill en sak och det inte blir så, då vet vi alla. Det vet ju du. Ja, men också bröllop, snälla någon. Det är, en dagen. Av deras största dagar i livet. Självklart. Allt ska ju vara perfekt. Varför blev det inte som hon ville då? Kommer du ihåg det? Ja, klänningen kommer jag inte riktigt ihåg. Men frisyren hade att göra med att frisören tydligen mådde väldigt dåligt sådär. Och liksom, du vet, snodde ihop den lite och så blev det en klämma och så blev det lite blommor. Fattar. Bakfull frisör. Ja, lite jobbigt. Eller jag gör en liten variant på det vi hade kommit överens om. Det blev inte riktigt den här svanen, utan vi gör ett rufs. Besvikelse. Men de ska då alltså inte gifta sig igen, utan de ska förnya äktenskapslöftena. Ja, hon uttryckte som gifta om sig. Men det, men det är 20 år sedan då, exakt. Wow. Hur många gånger kan man hålla på att gifta om sig med samma person? Seal och Heidi Klum gjorde det varje år. Aggressivt. Hur slutade det? Exakt. Åt pipan. Hon gick till livvakten istället. Mm. Hanna Graf ska gifta om sig. Det är 5 år sedan de gifte sig. Ah, okay. Hon och Peter. Så det börjar bli en grej det här. Man gifter om sig lite precis då. Precis som det här med baby shower som inte var någon big deal för 5-6 år sedan. Det också bli ska ju alla brudar ha. Ja, men det är bara för att det kommer ju from over there. Och ja, och får Sex and the City liksom. Ja, det räcker med ett avsnitt med baby shower där, så ska alla ha det. Men vi måste gå tillbaka till Seal och Heidi Klum bara. Okay. En kortis. Var det inte han som flög upp henne på ett berg med någon helikopter och friade till henne på typ 5000, ja du vet. Matterhorn. Ja precis, ja, här har du en syrgasmask. Ja, en överraskning. Syrgasmask och en ring. Ja. Annars dör du, annars tar jag masken ifrån. Nej, men det kanske är så här, när man tänkte ju att det var så himla gulligt för dem i alla videos som låg och hångla och så gifte de sig varje år. Mm. Men så fanns det något där. Men det fanns en livvakt. Men jag säger så här, de är nästan värst, de som håller på för mycket. Mm. Där osar det katt. Mm. Där allting verkar vara för perfekt. Ja. Där finns det oftast någonting man döljer. Du har en stor poäng där. Ja, faktiskt. Det fanns ett svenskt par, men det kommer jag inte ihåg det. Jag blir så tokig. Men det finns ett svenskt par Angelique som är på gulla sig. Angelique och Dominique, eller vad heter det? Dom Benetti. Dom Benetti och Angelique. Det här är 80-talsreferenser. Ja, fantastiskt. Ja. Men de var lite så, och det visade sig, det var inte så bra. Nej. Nej. Där ser man. Eller där hör man. Vi tar någonting mer då. Vi hoppar vidare. I måndags så dök en gammal bekant upp. Rakel Wärmländer. Jag tror att folk känner igen henne om vi ser henne. Mm. Har vi någon bild på henne, Jesper? Ja, det bör vi ha. Ja, ser upp för dårarna och Skilda världar. Exakt. Framförallt Skilda världar, men sen ser upp för dårarna och en massa andra saker och spelar teater. Hon dök upp på Små citroner gula som hade galapremiär i måndags. Mm. Och hon berättade, och ni ser ju hur hon ser ut, hon är gravid. Yes. Hon ska alltså ha barn idag. Oh. Alla hjärtans dag? Ja, i alla fall planerat då. Inte kejsarsnitt, utan det är planerat till idag. Så as we speak så är det möjligt att Rakel Wärmländer blir mamma och hennes sambo Lars blir pappa. Det är liraren som står till höger. Det är liraren. Liran till höger. Ja, det är han. Muppen till höger. Det får vi hoppas. Nej då. Jag skojade bara. Ja, det är klart. Han ser cool ut. Men ja, det kan bli idag. Så då har de mycket att fira. Är det första webben för henne? Det är en bra fråga, men det skulle jag säga att det är. Ja, det är inte jätteofta det kommer på tid då, eller hur Jakob? Nej. Typ att man går över oftast. Ofta, vanligtvis tror vanligtvis. Jag. Absolut. Vi gick över i varje gång. du har gått över alla gränser. Ja, alla gränser. Ja, han har gett gå över ett ansikte. Då tar vi något mer från Hasse. Ja, det tycker jag absolut. På samma tillställning, den här Små citroner gula, så jag brukar bjuda på en klädchock. Var den kul för övrigt? Jag såg den inte, jag rusade hem. Men alla som jag pratade med sen och hörde och läste på Facebook sa att den var fantastiskt bra. Live i kanal 5 och på radio. Vakna med Energy.